Vart är jag någonstans? Jag vaknade upp här, jag vet inte vart jag är någonstans. Det enda jag minns att igår då tog jag så jävla mycket heroin. Vart är jag? Oh. Är jag med i någon Rambo? Jag är låst här. Vart är... Jag måste springa bort härifrån. Jag vet inte. Jag har sån abstinens. Jag måste skjuta. Heroio! Oh, där är min pant. Då. Ja. Än finns det hopp för att köpa mer. Där kan jag gå ut. Åh, frihet. Åh. Oj. Vart är jag någonstans? Åh, herregud.